I see you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air. So let's take it from there, 'cause I know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? 'Cause I don't know, sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it, why don't we let it grow? God morgon och välkommen till en ny vlogg. Jag har tränat och är nu på kontoret och ska kolla igenom lite e-designprover. Jag kommer direkt från gymmet, så jag är vidrig. Men det är så det är. Dante? Where are you, my love, my precious? Alltså no offense till alla andra, men det här är min favoritkollega. Är du min favoritkollega? Alltså hur är man så här vacker på en torsdag? Hej Carmen. Han vill så bli kliad. Okej då. Precious. Nu är jag hemma, jag har duschat och ska kasta i mig den här salladen med massa grönsaker, kikärtor, pesto, fetaost och kolla Louise vlogg. Alltså min hy blir så känslig så fort det är kallt och torrt. Men nu är Pandy i min lägenhet och hjälper mig att totalstäda, för det behövs. Och under tiden som min lägenhet blir ren och fin så ska jag ta en lång promenad till min massage. Alltså gud vilken dag. Jag ska få min massage en sista gång innan jag åker till New York. Ni vet, min spårdam, mitt allt. Hon som kan läsa av energier och basically säga hur jag mår utan att jag säger ett ord. Och ger helt otroligt massage. Och medan jag tar den här långpromenaden så ska liksom min ljudbok som jag laddat ner, som heter It Didn't Start With You av Mark Wallen. Otrolig bok. Tips. Nu har jag köpt en sallad med lax och quinoa och ägg och massa dressing och en kopp te, och ska sitta på bröd och salt och jobba lite medan de städar klart hemma. Nu är jag hemma och har sminkat mig, satt på mig en liten, jag tänker att det här är lite så här Billie Eilish outfit. Alltså liksom oversized på oversized, men extremt bekvämt. De här kom från Jaded London och den här är från någon vintage butik i LA tror jag. Men jag ska strax ta sig iväg, men jag vill tipsa er om en produkt. Jag vet att jag har tipsat om den en gång innan, men den här videon är i samarbete med Belissas. Och jag har ju som rutin att använda deras V34 Belissas Teeth Whitening Toner, som är som basically ett silverschampo för dina tänder. Och det bästa med den här är att du får en effekt på 2 minuter. Så att du behöver liksom inte sitta med den här hur länge som helst, utan du kan verkligen göra det på språng. Den här smakar mint, alltså asfräsch. Och den lila färgen i den här neutraliserar alla missfärgningar och gula toner. Okej, det här är mina kaffetänder. Jag dricker väldigt mycket kaffe. Därav att jag har som rutin att använda den här, för att inte springa runt med gula tänder. Så att den här applicerar jag på min så. Okej. Min tandborste är lite väl använd så jag behöver inte visa upp den. Men okej, här är mina tänder före. Och sen 2 minuter, du borstar tänderna för att sen få ett direkt resultat. Alltså mycket fräschare tänder. Och så jag ser direkt skillnad, och det är så snabbt, så enkelt. Och ger direkt effekt, vilket jag älskar. Och jag har såklart en rabattkod till er. Alice20 ger er 20% rabatt. Och den här koden gäller så länge lagret räcker. Och senast så sålde ni slut på hela lagret. Så passa på, Alice20 ger er 20% rabatt om ni vill testa den här produkten. Vilket jag verkligen rekommenderar, för att den är så smidig och så fräsch. Alltså man känner sig så fräsch efter att ha använt den. Varsågoda.
jag är så nyvaken. Hörrni, jag dricker upp den här kaffen och återkommer. God morgon! Jag har vaknat nu. En kopp kaffe nere. Vanligtvis så brukar jag dricka en kopp till innan jag drar hemifrån. Men idag har jag sovit ut. Klockan är 8:15. Igår var jag hemma i vanlig ordning. Låg här, kollade på YouTube, drack min kopp te, åt mina mackor. Alltså jag har blivit en hermit. Jag vill inte gå ut och klubba. Jag vill laga min egen... Okej, jag gör mackor. Men jag vill laga min egen mat. Jag vill bara vara med mig själv. Eller få utvalda vänner. Men liksom utöver det, jag har liksom inget behov av att vara runt folk. Och jag brukar typ få ryck av att så här, nu vill jag gå ut, jag vill gå ut och dansa, jag vill göra mig snygg, få uppmärksamhet. Jag vet inte vad det betyder. Men ni som följer mig på Instagram kanske har sett. Men om det var förrgår, så la jag upp en text på min story där jag berättar lite om var jag är mentalt och har varit senaste 6 månaderna. För att det känns som att ni har fått följa med i mitt liv här på YouTube och jag är mycket mer mig själv här än vad jag är på Instagram. För Instagram känns så, det är inte lika bekvämt på Instagram. Här är det bara jag och ni. Så det känns mycket mer tryggt. Men jag kom liksom på det att jag brukade förr i tiden, back in the days, var jättepersonlig. Och jag älskade att vara personlig. Jag hade liksom jag tyckte inte det var läskigt. Jag tyckte bara det var skönt att ventilera och vara ärlig med er. Och kunde liksom skriva texter där jag delar med mig av ångest eller tankar eller allt som hände i mitt liv. Och så har det liksom varit en period där jag känt att min integritet, jag vet inte om det är en åldersgrej. Nej, men det har inte känts lika självklart att vara så personlig och framförallt inte på Instagram. Men jag vill ändå dela med mig i förrgår om vart jag är. Och det var en sån dag där jag kände att jag började lite bli trött på mitt eget beteende. Jag ska försöka förklara vad jag menar. Och jag försökte skriva ut i text och det var många som kunde relatera, så jag tror jag fick fram en poäng med det jag skrev. För typ 2 år sedan så mådde jag väldigt dåligt mentalt. Och gick igenom en mörk period av allting som handlade om mig själv var som bortblåst. Så jag har liksom fått bygga upp egentligen allting jag är idag. Det känns som att från det så har jag gjort så mycket jobb på mig själv för att hitta tillbaka till mig själv. Och mitt självförtroende och min livsglädje och allt som känns liksom pirrigt och härligt och kul. För att det fanns en period där ingenting kändes kul. Och ingenting kändes värt det. Jag vet att jag har tagit mig själv från en sån plats. Jag vet vad det har krävt av mig och jag är väldigt stolt över mig själv för att vara där jag är idag. Men nu är jag på en plats där jag mår väldigt bra psykiskt. Jag har extremt bra koll på vilka rutiner jag behöver ha för att må så bra jag kan må. Vilka människor jag behöver ha kvar i mitt liv och vilka jag kanske behöver inte ha så nära. Och jag har liksom lärt mig vad det är som triggar den här ångesten som kan komma upp och vad jag behöver göra för att ta ansvar i mitt egna välmående. För att jag är verkligen så här medveten om att det är ett eget ansvar. Alltså, vi alla har ett eget ansvar över att må så bra vi kan må. Och i det kommer att sätta gränser. Faktiskt göra de här sakerna som man vet kommer att gynna ens framtida jag. Även om det handlar om disciplin i stunden där man känner sig, jag orkar inte, jag vill inte. Liksom, om man ligger i soffan och bara inte orkar lyfta ett finger, då är den här promenaden kanske bra för ens mentala välmående. Men jag är här i alla fall och jag mår bra. Men det är som att saker i mitt liv de senaste 6 månaderna har gjort att jag har testats. Det är som att yttre omständigheter senaste halvåret har verkligen testat mig. Så därför har jag blivit helt besatt av att göra alla de här sakerna som jag vet skyddar min energi. Jag har liksom rutat in mig själv i de här rutinerna och vanorna och jag har svårt att släppa kontrollen. Jag tror det är det handlar om. För att just nu i mitt liv så ser jag till att jag har så bra kontroll över hur jag mår. Och allting som kan riskera att min energi rubbas och att jag börjar liksom känna efter, det har typ med det att göra också, så blir jag typ stressad. Och med det så har att liksom en fredagkväll ligga i soffan och kolla på YouTube och dricka min kopp te och gå och lägga mig i tid varit
en rutin jag har hållit. För att här kan jag liksom meditera och jag kan skriva i mitt anteckningsblock och jag kan läsa min bok. Men jag har blivit så fixerad vid att göra alla de här bra grejerna att det känns som att jag typ inte lever ut. Jag går inte på några dejter. Jag träffar alldeles för få vänner. Jag vill inte att, bara för att jag har lärt mig hur jag behöver göra för att må bra, att jag slutar leva som en 26-åring. Jag behöver inte dricka alkohol, jag behöver inte gå ut och festa per se. Även om jag tycker att festa är väldigt kul. Men jag vill bara hitta tillbaka till min spontanitet utan att vara rädd att falla tillbaka eller tappa kontrollen över min egen energi. Alltså det var en lång rant. Men i en text så formulerade jag det här på Instagram. Och ni var många som kunde relatera till den perioden som jag försökte förklara är efter att man har tagit sig ur en jobbig plats. En mörk plats. Och man vet så mycket och man har lärt sig så mycket. Man har vuxit så mycket. Men sen så är det som att man har alla de verktygen. Och så är det så förvirrande i hur man ska navigera nu. Jag tycker det är förvirrande. Jag tycker det är svårt. Jag tycker hela den grejen är svår. För jag vill också inte missa mitt liv. För att jag försöker liksom hyperfixera vid att må så bra hela tiden. Jag hoppas att ni är kvar. Jag hoppas att ni inte försvann under hela den här delen. Men jag ska ladda min telefon i 2 sekunder. Vi ska sätta på lite musik och dansa lite. Byta om till träningskläder och sen ska vi gå till gymmet. För jag är sugen på att springa. Och jag har liksom kommit på att om man börjar springa till Beyoncés första låt och sen låter liksom hela hennes nya album bara gå, så det är väldigt bra. Alltså det är typ milen, men det är så bra. Alltså varenda låt. Okej, Jenny, nu byter vi om. Den här kombon, om jag ska vara helt ärlig, jag har absolut köpt de här tightsen. De är från Adanola. Jag har absolut köpt dem för att matcha min A-Design t-shirt. Så alltså hur snyggt. Ändå. Och den här är från Björn Borg. It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options. No, I'm not the problem. Man, that's on you, yeah. Jag har käkat och bytt om till en liten outfit. För att, nu hörni. Nu ska jag ta mig ur mitt skal i tanken. Alltså allting jag pratat om innan om att jag liksom har gömt mig i ett litet hörn. Nu har Amanda föreslagit att jag ska bjuda med mina kompisar till pole dance. Så det är vad vi ska göra nu. Det är så out of my comfort zone. Men vet ni vad? Jag måste ta tag i det här nu. Jag måste leva ut lite. Jag måste faktiskt hitta tillbaka till my feminine divine. Jag har liksom aldrig gjort det här innan. Det här är långt utanför min comfort zone. Men jag tycker att det blir kul. Och här har vi min lilla look för dagen. Jag tänker att efter poledansen så går vi och käkar lunch någonstans och typ återhämtar oss eller något. Det här kommer bli väldigt intressant. Everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you as someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Hur går det? Alltså det är ju svettigt, det var ingen som sa. Jag visste inte att det var så här mycket styrka. Men det är så kul. I gave my all to deserve you. Begging on my knees just to show you. You're the one I want and I love you. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body.
with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Your love, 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 your love. Nu är vi på Meat on a Stick. Berlin is what I ate. Ja, jag såg den. Den är dunder. Okej, det här var så kul. Pole dance är absolut någonting jag ska fortsätta med. Också att jag hade ingen aning om hur jobbigt det skulle vara. Men så bra träning och så kul. Och så kul att channel my inner pole dancer. Jag ska försöka hitta ett ställe i New York som jag kan fortsätta med det här och bli lite bättre. Och nu har jag legat i soffan här i kanske 2 timmar och scrollat på TikTok och bara känner mig så trött. Men jag funderar på om jag faktiskt ska fortsätta på den här vågen av energi jag har. Eller jag är ju trött, men liksom att det faktiskt tar mig ut. Nu skriver Bianca om middag klockan 21. Så jag tror att det blir en liten utgång ikväll. Gud, jag minns inte senast jag gick ut. Men jag ska faktiskt ta bort det här sminket så att jag kan göra min hudrutin och huden får vila lite innan det är dags att sminka om sig. Jag ser att jag är trött. Men jag har haft en så rolig dag så jag vill inte att den ska ta slut. Okej, jag har ett designprov. Alltså, det var inte lätt att få på sig. Så att jag kommer inte använda det här materialet för att alltså jag har liksom kämpat. Men det är en catsuit. Så det här är ett outfit-alternativ för ikväll med mina boots. Men eftersom det är som en hel kroppstrumpa så kommer inte jag kunna, alltså jag kommer ju liksom vicka mina höfter. Jag vill ju skaka någonting, men allt är så kompakt. Eller så kör vi en sån här. Det är också ett sample, men det är en mjuk långklänning som är superskön. Den kanske inte så klubbig, jag vet inte. Den är typ lite nice. Jag har aldrig haft på mig den här och jag vet inte typ bekväm jag hade varit heller. Men här är ett alternativ. Ja. Okej, final look. Jag har med min långklänning ifall jag får panik. Så jag packar ner den. Men det känns ändå bra. Nu ska jag bara hitta en jacka som funkar till. Jag måste borsta tänderna. Ni ser, nu ska det bli vitt. Don't deny that I could use some company. All my friends say, honey, just let him be. Välkomna till olja. Now your perfume stuck on my shirt, and there's an empty left in my bed. I don't know about you, but put you first. I bought some new flowers, they're all dead. First you are in, then you are out, like snow in the spring. I just want your time.